Ja, då kör vi vidare och du var lite grann bakgrund då och nu kommer vi in på så att säga, själva starten i de svenska arkiven. Och då kan man så att säga överhuvudtaget när det gäller forskningen dela upp i de här olika stegen som jag har skrivit här. EMI-bas som vi kallar det, det är lite fikonspråk, men då det är att man tar ut flyttbevis. Det finns då i de svenska kyrkböckerna och det är det som projektet går ut på, är att de ska skrivas av och läggas in i en databas som nu då finns på nätet. EMI-hamn, det är en annan databas som är en avskrift utav efter 1869 då, så skulle ju alla passagerare registreras. Och det är en avskrift utav de arkiven. Sen, och vi kan säga så, EMI-bas, då vet vi inte om de har tagit båten. EMI-hamn, då vet vi att de har tagit båten från Göteborg. Men vi vet inte om de kommer fram till i USA. Så då är det de amerikanska ankomstlistorna på passagerarna som gäller, som är nästa steg där. Och beroende på period, där framgår ibland då vilket som är slutmålet för resan. Ibland står det bara New York, ja, då vet du ju inte om de stannar där eller åker vidare. Men ibland kan det stå Chicago, Des Moines och vad det kan vara för någonting. Och sen när de då är framme, ja då vill vi också följa dem. Vad de håller på med. Om de gifter sig och om de får barn. Då är det andra arkiv som vi har tillgång till. Och så då, slutfasen i livet, dödsfallet och begravningen. Då finns det återigen andra arkiv. EMI-bas och EMI-hamn, är det något man får köpa på CD-skivor eller? Ja, EMI-bas, det finns en CD-skiva, EMI-bas, och den kan man använda om den går att låna. Den är slutsåld, men den går att låna nu. Men det moderna EMI-basmaterialet läggs ju ut på EMI-web då, som den här internetbaserade. EMI-hamn, den listan finns, indexeringen finns på en skiva som heter Den här emigranten populär 2006. Och sen finns då originalbilderna på SVAR, som är ju det här svenska släktforskningsprogrammet, eller Ancestry som är det amerikanska. Och de kostar ju pengar bägge två. Och här har vi just den CD-emigranten populär. Och det finns ju då en del olika databaser som ni ser längst till höger. Det är EMI-hamn som jag pratar på. Det är inte bara de som åkte från Göteborg, utan det är då svenskar som åkte ut via Hamburg och Köpenhamn också. Och har du EMI-bas Göteborg och Värmland på denna skivan. Som jag sa så var det ju Växjö som gjorde en skiva EMI-bas tillsammans med släktforskarförbundet då, men det var ju då hade de här vännerna som tog fram de här registerna gemensamt blivit ovänner, så under en period så körde man sina egna race då. Nu är vi vänner igen, kan jag väl säga då. Och sen har vi då EMI-sjö som man inte ska underskatta. Jag har precis i dagarna själv hittat en släkting som rymde i New York 1873. Det var rätt spännande faktiskt. Och jag hittade honom på den amerikanska sidan också. Och sen innan 1860 så var man ju tvungen att ta ut pass, som jag sa. Då finns de också avskrivna då. För alltihopa det här är ju att någon sitter och skriver av. Och då, när någon sitter och skriver av, finns också alltid en felkälla. Det är stavningsfel och ja, man kan även säga att före 1905 så fanns det ju inget sätt som var rätt när det gällde svensk stavning. Utan det var ju som personen som hörde hur han uppfattade att namnet skulle stavas, så blev det stavat. Karl kunde vara med C eller K, det berodde på skrivaren. Karlsson, samma.
EMISAL, det är ju svenska Amerikalinjen då, deras register. EMI Vasa är då Vasaorden, som är en stor sån här svensk-amerikansk föreningsverksamhet. EMI Larsson, det är ju då, man hittade ju ett arkiv med cirka 62 000 brev till de här bröderna Larsson, som handlade just om biljetter och andra frågor kring immigrationen. Ja, bara en sån här rolig grej. Det var bland annat en som skrev och frågade om man kunde åka utan kärringen, för han ville inte ha henne med sig. Så svaret skulle skickas till hans mamma, så att kärringen fick reda på det. Så att det kan vara lite humor ibland också. Och då, i det här fallet så är det en person, Karl A. Bandgren, som utvandrar, och jag hittar då träff på honom i Mihamn. Det finns alltså 43 träffar på Bandgren, eller ja, BA har jag tydligen bara sökt på det. Och här får man då ner källkoden, det är originalet, det är alltså poliskammarens volym 100, sidan 367 och kontrakt 87, 887 då. Och det jag har skrivit här, då har jag kollat att han kliver alltså på båten den 15 april 1914. Och han har biljett till det jag sa förut här då. Slutstationen är Duluth, Minnesota. Och Duluth är en stor gruvstad uppe i Minnesota. Och här är det lite mer om de olika posterna då på Emigranten Populär. Lite lättare att läsa kanske. Sen längst ner här så hänvisar jag till Rosvall och Hultman, och det är ju en emigrantforskarhandbok som finns, och den rekommenderar jag varmt till de som ska gräva sig djupare, att här går de ner på djupet i detaljerna. Detta är bara, som jag säger, en korvstoppning då. Sen har jag, som jag sa, tyngdpunkten på den nordamerikanska immigrationen, men det var ju en hel del folk som åkte till Norge och jobbade, och kanske till och med efter det de jobbat några år i Norge och åkte vidare till Amerika. Och det kan man då få fram via det norska digitala arkivet. Och samma gäller med Danmark. Där finns också danska immigranter som antingen åkte direkt eller hade jobbat ett tag i Danmark för att åka vidare. Och sen ett annat stort immigrantområde, eller stort och stort, men ändå relativt många svenskar åkte ju till Australien. Och här kan man söka då dem på immigrantlistor då. Här ska vi följa en person hela vägen, alltså genom alla de här olika stegerna som så här, i emigrationsföljden då. Och där har jag hela dokumentationen även på den amerikanska sidan, beroende på att det är släkt i släkten till mig. Så här, det är mina släktingar i Amerika, den ingifta sidan då. Så Svea här, en utav flera barn i familjen, hela familjen utvandrar förresten, 8 stycken var de väl totalt. De bor i Svenseröd i Laneryr, och det är hon som finns vid den röda pilen, men eftersom det här är så att säga dubbeluppslag, så får vi gå vidare ut här på högerbilden, och då ser vi att hon utvandrade till Nordamerika den 25 februari 1919 då. Och som ni ser ovanför så är allihopa har utvandrat. Ja, det är en som åker till Uddevalla där, men hon ansluter så småningom till Skara.
Och här är då ett äkta flyttningsbetyg som hon hade tagit ut på, så var tvungen att ta ut för att kunna köpa en biljett då. Och det här ligger ju som sagt var då i Amerika, originalet. Och sen då kollar jag henne på den här EMI-basen i EMI-web, som är ju då det här internetdatasystemet. Och där hittar jag henne, och där kan jag då på den här knappen som finns här vid den röda pilen. Om jag trycker på den, då kommer jag tillbaks till den här husförslängsbilden. Så då kommer jag in på originalet direkt, vilket ju är väldigt behändigt. Och sen ungefär som idag när man åker in i USA, då får man skriva i ett sånt där grönt kort att man inte har gjort det ena, det andra eller det tredje. Så var det på den tiden också, och kan man få tag på ett sånt här underlag, så det är nu detta mamman i och för sig, Anna Karlsson, men då har jag till och med en bild på Anna här som jag tycker är väldigt roligt. Och sen där man också får se upp, de reste tillsammans, de här fyra personerna. Men alla är noterade som ensamresande i Emehamn, och det beror ju då på att de har var sitt kontrakt, alltså var sin biljett helt enkelt. Så bara för att det står där ensamresande, så kan det mycket väl vara kamrater från orten och så vidare man har åkt med. Så där kan man behöva gå tillbaks till, om det är en lantförsamling då, där se vilka som utvandrar vid den här tiden. För då har som regel de personerna sällskap någonstans i Amerika. Och här hittar jag henne då i Emihamn. Också det är ju emigranten populär då. Och då som jag sa förut, källkoden, det är volymen, sidan och själva kontraktsnumret. Och så här ser då den förteckningen ut. Där vi ser, där har vi systern som kom från Uddevalla, och där är mamman. Och så är det de andra tre som barnen som kommer från Laneryd. Och sen då på den amerikanska sidan, nu är det väl lite smått kanske, men där har vi Svea som vi följer. Och här står ju då, ska vi se så vi kommer på rätt rad. Man får vara lite försiktig när man läser det här, för att de går på olika rader, men då ser man ju här att hon är på väg till sin morbror eller farbror, vet jag inte, men i Jamestown uppe i norra New York. Då får vi ju reda på var de så att säga hamnar sedan, vilket underlättar helt klart. Men de senare har också, det här missade jag själv i början, att det finns en sida två, eftersom det är jättestora ark så här, va. Så eftersom de är avfotograferade så har man gjort två sidor av dem. Så det tog mig ett tag innan jag kom underfund med det fanns en sida två som hade väldigt mycket intressant information då. För här står ju exempelvis vilken hårfärg de hade, hur långa de var, vilka orter de kommer ifrån. Plus vem som då var sponsor för dem. Och då får man ju alltid räkna med att den här, åtminstone inledningsvis, så åker de ju till den här adressen. Det är ju likadant idag lite grann när man åker någonstans. Man skriver det första hotellet man bor på som adress i USA. Man kan inte liksom uppge alla 10 hotellen eller vad det kan vara man kan bo, om man ens vet vilket man ska bo på. Så här har vi ju då en ingång till vad jag kallar boendet sen då.
Och sen då de svenska huvudkällorna, det är ju kyrkobokföringen, passjournaler och passagerarlistor. Och det primärkälla, det är ju liksom något som man kallar förstahandskälla då, för att kanske göra det mer klart. Det är ju själva originalet som finns här, men sen har man exempelvis till Statistiska centralbyrån skrivit kopior av in- och utvandringslistorna. Och de finns på Riksarkivet. Men det lustiga här är ju att det finns folk med i de här SCB-listorna som inte finns med här. Och det kan man ju fundera liksom, att det är tvärtom, att prästen glömmer att skriva upp dem, men att han skriver några som utvandrare som inte står utvandrade i församlingen, det är lite svårt. Men så hittar man dem inte där, ja, då får man ju börja leta där då. Och passjournaler, det är ju före, så det kanske inte är så aktuellt för de flesta utav oss att det gå in i, men det är samma där, att det finns av olika anledningar då, dels SCB och dels Krigsarkivet, för de här äldre fick betala en skatt när de åkte ut ur landet som gick till så den så kallade krigsmanskassan, som var en slags pensionskassa för valsena krigsmanshus där äldre soldater kunde få lov att bo. Och passagerarlister finns ju i lands- eller stadsarkiven, så åkte de ut ifrån Malmö, ja, då finns uppgifterna i Malmö, Göteborg, som där de flesta åkte, de finns ju här i Göteborg. Och här är då bara lite mer information vad en husförhörslängd eller församlingsbok är för någonting. Jag går inte in på djupet, det kan ni läsa er till själva. Och sen finns ju då utflyttningslängd. Där skrev ju prästen ut dem som flyttade ifrån församlingen. Och det är ju egentligen de uppgifterna som står i flyttningsbetyget som den som flyttar då har med sig. Men det förutsätter ju, som jag säger i mitt fall, att det originalet fick jag ta på i USA. Och här är andra exempel på husförslängden, där två personer i ett hushåll flyttat till Amerika. Det framgår ju som sagt var inte på denna sida. Men där kan ni se att denna pappan här då, han har varit i Amerika, kom tillbaka 74. För det står ju så att säga som inflyttad då. Men här står han utflyttad 73, så han var bara borta ett år. Så det i samma husförslängd hittar man det. Och sen sonen åkte ut 72. Och sen som jag nämnde 1910, då skulle man ju meddela utflyttad församling var man kom ifrån. Men innan dess så i flyttlängderna så här står ju Nordamerika och är överstruket. Och då kan man ju tro att de aldrig flyttat till Nordamerika, men så är ju inte riktigt fallet, utan de har varit i Amerika men återvänder och flyttar in i Oskar Fredriks församling. Men då står de helt lustigt inflyttade från Haga då. Och sen finns det alltså en överstruken notering i Amerika struket, och så står det HG som betyder Haga i det här fallet. Så att man får nästan i det här fallet veta att de har varit i Amerika när man, och det visste jag, för de var en del av den forskningen jag gjorde, att när de kom hem. Sen en kanske bortsedd bok, eller bortsedd blir fel, men en bok som man bortser ifrån, det är ju boken över obefintliga. Det var ju så att om folk inte fanns vid två mantal, så skulle de föras över till boken över obefintliga. Och ibland så lyckades man spåra dem, ibland inte.
En del försvann ju. Och ja. Och det har man inte sagt när de försvann att de nödvändigtvis emigrerar, men många var ju emigranter. Och här har vi två sådana damer just ifrån Vasa som jag... Nej, det var fel. De är från garnisonsförsamlingen faktiskt, inte Vasa. Och där har man då så småningom hittat att de har utvandrat till Nordamerika här då, 1912. Och även de lägger vi ju in i det här EMI-bas då, så att man hittar dem som utvandrare. Och sen då den här sekundärkällan som jag pratade på, den som Statistiska centralbyrån för, den är ju också ett kompletterande informationskälla. Så att den lägger vi ut på EMI-webb som ett komplement och så att för att göra listan över de svenska immigranterna så komplett som möjligt. Sedan så har vi ju det här med namnet som vi pratar på. Att de bytte namn och de hade svårt för att höra, men för en engelsman så är ju det här med ska säga, svenska eller skandinaviska namn väldigt komplicerat. Framförallt så sedan vi har ju normalt hade vi ju så kallat patronymikon. Du får din pappas efternamn, va? Det är du Anders son så heter du Andersson då, va? Men det är ju inget familjenamn i sig, utan men när de då kom till Amerika så blev det ju familjenamnet. Och man tappar som regel ett S. Men intressant också är att Andersson kan bli Anderson, Ander, Andrew och så vidare. Ja, men Gustafsson, det kan bli Justis. Under århundradens lopp, det är rätt fascinerande. Svensson blir Swanson eller Swan till kort. Och sen översätter man namnet Areskog, ja, det blir Åds då. Och Ljungberg blir Jangberg och Sjöholm blir Siholm. Men sen kan de ju bli vad jag kallar korrupt då, att Almström blir Armstrong. Det finns ju ingen liksom samhörighet alls med sådan. Det är Håkansson blir Holcomb, Lund blir Jonsson. Skytte blir Skott. Trädgård blir Trigard. Det sista kan väl vara liksom sak man kan gissa på då. Många av de här gamla soldatnamnen då från indelningsverket, de behålls. De är ju många gånger enkla att ta till sig även för engelsmännen. Men ändå, det är andra som blir... Al behålls, men det även kan bli Older då. Björk blir Birch. Hammar blir Hammer och så vidare. Och sen eftersom de inte har Å, E och Ö så tar man bort pricken, eller att i fallet Å så blir det ett O istället. Östman kan ju bli både Ostman, Eastman eller Osmund. Så att det gör att det kan vara väldigt svårt att leta, men ge inte upp, utan som jag säger, tänk stort, tänk utanför ramen. Och det kan... Jag har en släkting som heter Kvick och hon hette Julia, nej Emma var det, och den som då hade skrivit av hennes namn hade fått Kvick till Isaias, I-S-I-A-S. Och okej, att Q skrivs lite speciellt på engelska då, va? Men inte ens jag hade svårigheter att läsa ut det namnet. Men då hade jag gett mig den på att jag skulle hitta henne, så jag gick igenom hela skeppslistan som tack och lov bara var på 700 personer då, men hon var ändå 570, så det tog några timmar. Så att, som sagt, ge inte upp.